Já vím, ale. Men alltså, tin, kan man plocka upp tin utan? You having me confusion. Okej. Vad är detta för något jag slår på nu? Holy stab. Oops. Okay, so far nothing. Måste hitta deposits, okej. Okay. Det stod ett väl längs the shoreline typ ju. Jag tycker jag har hittat typ att, jag sa väl lite det innan att jag undrar vad det var som typ glittrade typ i vattnet. Det var typ blött eller silvrigt. Ja men Jesper, ser du inte bra det? It is overwhelmingly positive to play it. Måste man vara en sån riktig orologist IRL för att veta vad som är tin nu då? Vad är detta liksom? Alltså där finns ju PvP. Men ja, nu när du säger Rust och RuneScape had a baby. Ja, yeah, basically. Okej. Okay. Now. Ja, yeah, precis. Måste bara känna hur vinden går. Ja, då ska jag skjuta min jävla båge. Oh my god, I'm stuck, step bro. Fucking mörka den grisen i alla fall. He is no longer. Oh my god, my breath, dude. Don't forget your breathtaking. So I am confusion. Har du hittat koppar och sånt eller? No. Har du byggt världens största hål utanför vårt hus nu? Jag går på exakt samma ställe som vi gick förra gången. Jag kanske kunde hitta en ny väg att gå. Jag bara grävde rakt ner i marken innan för att testa lite. Men då ja, så, ja. I see. Kommer jag till vatten bara. Jag försöker lista ut vad som är tin liksom. Oh, det var nära. Fucking deers, dude. Fram med kniven och stick CB i ryggen. I will do this. I will not do this. Alltså jag vill ju veta vad det handlar om när med båtar och sånt. Oh my, alltså det är helt omöjligt att skjuta pilbågen, skojar du? Fucking triple kill där, by the way. Helt omöjligt. Sånt som triple kill. Ja. Three arrows, three kills. It's all you need. It's all you need. Musiken är sorta irritating nu, alltså. Jag hör typ ingen musik. Den är bara jättelång. Ja. Yeah. Me too. Oh my god, jag träffar inte den. Jag hittar någonting fett där borta, tror jag. Nej. Oh my god, jag trodde han skulle fortsätta springa.
Alltså är det Yggdrasil detta trädet? Nej, men det måste det vara ju. Yggdrasil. Denna Darren tog typ 25 pilar för mycket. It's the my fucking world tree. Undrar om man kan komma till the base of it liksom. Nej, det måste man kunna. Oh my god, please, my guy. Va? Det gick ju rätt igenom honom. Oh my god, det går typ inte att träffa honom med nära. Oh! Got him, dude. Got him. En båge är snart trasig. Bitty dubs. Ja, då kan ju bara repara dem. Yeah, dude. Men inte här. Nej. Undrar hur långt det är bort till typ... Jävlar vad långt bort det är alltså. Bra. Nanny. En runestone. Åh, kan jag ha all text i hela världen? Heed these words of Ulf. You will here find here good stone and wood. All you need to build a house. You will need to craft a roof to keep out the rain. I have the roof. You will must have a door or it will be much harder to go in and out. I don't know about that, Ulf. Have you heard about not having walls at all? You could eat another bite, yeah, I mean, I guess. Okay. Red dwarf. Oh, vad är detta? Grey Dwarf Enchalny. Man gör extra damage om man skjuter dem ifrån typ stealth, så att säga. Oh. Eller i ryggen i alla fall. Åh, oh, Grey Dwarf Eye. Det var typ lös på marken. Kan man mina den? Jag tror att det typ är... Black Forest, här är det ju. Det var det Hugin snackade om, att här skulle vara mycket materials. Mm. Det är så stone. Vad Uffe? This land is hard and wild, but we who are brought here are harder still. Take comfort, traveler, in the gifts before you. The good wood and stone, the fruits and flowers in the forest. Look also to the wild boar who roam these lands. They fear fire and the hand of man, but they can be taught to obey it. Oh my god. Quietly to them and let them eat of your stock. Roots of the ground are their pleasure. Oh, jag dör. Jag möter en jävla shaman som healar sig själv och sånt. Och här är Tin på sitt Tin! Ja! Ja! Åh, oh, jag höll på att dö, but I killed him, dude. I fucked him up good! Oh my god, I just want to go home now. I'm gonna get this Tin. Men ja, det är ju uppenbarligen här vi minar uppe. Åh, hello Hogan. Oh, he disappeared again. I bring tidings. You will need circling cores. Search for them. Okej, jag tror typ att detta är typ nästa area. Så att säga. Det är typ här uppe man kanske hittar caves och sådant nu då.
Jag är osäker på liv och så. Det verkar som att man reggar bara över tid. Ja. Inget så här specifikt. Ja. No, that's not seem like it. But I kinda wanna go back. Jag vet inte vad som händer när man dör. And I'm not about to find out right here. Okej. Okay. I need to run straight ahead liksom. En hel kvart nu. Ja, man ser liksom över sin gubbe hela tiden att man får hoppa och sånt. Jag tror att typ att man är wet och sånt drar ner ens hoparegel, tror jag. Ja. Jag tyckte jag läste något om det innan. I typ, man kan ju trycka på fågeln. Health-regeln minus 50%. Man kan gå ner i skills, vadå? Så man inte använder det så går man ner, eller vadå? Eller ifall man dör. Eller man dör. Ja, du tappar allt du har nu, säger jag. Förlåt, jag missade dig. Jag hittade tin. Varför är tin cannot be teleported? Excuse me? Next. Cannot be teleported, then what can be? Is this a thing? Man kan alltså tejpa grejer sen till sin kista. I'm going out on a limb och säger att magi finns i spelet då, Silver. Jag mötte ju en shaman som healade sig själv. Han gjorde typ healing rain. Han bara typ kastade upp massa gröna prickar i luften och healade sig själv. Här har en kista i detta hus. Nope. Men typ regnet och sånt gör att man healar mindre. Du sa något om roots, va? Kan man... tema man grisarna med... vänta. Dandelion? Hello, Piggo. Ska du use dandelion on the pig? You can't use dandelion on the boar. I'm running, dude. Jaha, vänta. Okej, okay. inte raspberries alltså. at least not that way. Eller man måste sneaka upp till dem kanske. Ja. Oh. Ah, man hotade på en... Så okej, okay, man kan typ lägga det i närheten av dem. Okej, okay, nu så. I see. You literally throw them on the ground. You do not actually feed them. Men jag vill veta varför denna står can't be teleported. Nu är jag intresserad. Eller är det om jag tapear så får jag inte med mig itemet då? Eller vad fan är det om? Fan vad många kriterier jag får tema boars alltså. Det måste vara en söndag och du får inte lov att regna. Hur fett är det om man har en boar särlig? Ja. Ska man rida på den? Du combat! To battle! Alltså jag förstår inte riktigt grejen med att man kan laga sina grejer så här, typ att de tar ett random item i taget. Jävlar vad den lyser. Har du rätt många bussar, Tim? 27. Oh, hello, dear. Mrr. Not a single one. My guy. Kändes dock som att vi bara kisade vår. Ja, vi... There is no room. No, I can see this. Hello, sir. Jag funderar på att för Jespers skull fixa ett bättre tak. Har du byggt ett slott ännu? Nej. Soon time. Jesper, jag känner mig lite hostig och sånt. Jag tror inte jag kommer imorgon till jobbet.
Men hur tar man bort denna biten? Jag får panik på det typ. Men mitt problem är dock att här är så jävla ojämn mark, så det känns inte som att huset kommer att bli snyggt hur vi än gör det. Man kan höja... Yeah, with the hoe. Where the hoe, where the hoe, where the hoe at? Ah. Okej. Okay. Och så som jag förstår det nu så är det ju typ att man... Jaha, använder hammaren. Vilken... Vad får jag där två? Ah, vänta. Okej. Okay. Jo, man fick tillbaka allting också, för där ligger lite wood och sånt överallt nu. Jo, jag har rätt mycket wood igen, så att man... Okej, okay, då ska vi se här. Jag ska flytta dig ner sån här. Varför kan jag inte plocka upp ditt wood här? Maybe you are full. Nej. Kan du... Ser du woodet där på marken? Yeah. Kan du ta upp den andra också? Shit, vad det buggar för mig. Carrying too much. Kan man bli attackerad? Ah, capacity. Nu fattar jag. Jag tittar ju bara på slotsen, du vet. Ja. Yeah. Så som de hade byggt sin hus var ju typ att de hade thatch roof så här. Ser jag ju. Och sen så en till, men det behöver vara mer lutat ju. Ah, typ så här ju. Måste man ha typ så här crossbeams och sånt förresten. I kinda want it to snap though. Ah, okej. Okay. Okej, okay, detta är bara för att testa. Nu vet jag i alla fall om att ta bort grejer. How to get it to snap though. Okej, okay, vi provar. Okej, okay, så. Kolla. I'm doing it, Jesper. Här är dock rough för att här blir det typ... Kan du prova sänka mark? Ah, wait. Oh, I did it! Jo. Okej, okay, jag behöver typ sänka marken här, tror jag. Hey, got him, dude! Now we cooking, boys! Det är hammaren för att det är där vi bygger bara. Så jag vet inte varför den är så. Okej, vi behöver mer väggar och mer golv också. Åh, krok. Jag tar bort en grej nu. Jag ska lägga tillbaka den. Så. Jag tar bort uppgraderingen. Mm. Är det fönster i spelet? Detta kan vara något av det mest jank jag har gjort i hela mitt liv. Alltså detta bildningen. Det är det inte it, alltså. Detta är svinkul, Jesper. Måste man bygga sådana typ... Woodroof cross och sånt, eller hur funkar detta liksom?
I have arrived. Hello, team. Har PvP igång? Oh no. Yes, shield. Måste man ha sån här röst eller jag fattar ingenting? I'm freaking lost, dude. Oh, did I miss the bird? What up? Hello! Oh, sir. I fucking invaded your server. Yeah? I am scared. Fucking raid! Ah. Hur gör man tak? Alltså jag får typ lite... Är det de här korta nu eller är det nu man tar dessa förresten? Kan man hoppa upp på taket kanske? Du kan... Alltså vänta, nej så att jag kan bara ta min karaktär från min server. Alltså för dig, det är lite som typ Terraria, kan man typ göra så ju. Då kan du typ gå in i andras... Alltså... vänta, jag behöver nu någon sån här typ roof cross eller något sånt. Det finns en liten kort bit du kan... Ja, men jag undrar om man ska ha de här ridgen nu, men jag kommer inte riktigt upp så jag kan inte... Jag kan inte riktigt passera den. Du kan bygga här nere, så du behöver inte... Jo, men det blir konstigt. Det var, jag vet inte riktigt, jag ska få rätt vinkel, för de vill lägga den längre ner här. Då blir det här inne. Där uppe blir det... Åh, vänta, där var det nog. Ni måste också ha en... om ni vill kunna sova här inne så behöver ni en skorsten. Ursäkta? Vi byggde... Man måste ha en eld i närheten. Vi byggde... Alltså så, utan en skorsten och då blev det bara, då blev hela jävla huset rökfullt och du kom. Ja. Fan vad kul. Cause the smoke has fucking physics. Ja, men, oh, där är det. Det är denna man skulle ha, den mindre biten, inte den större. Nu fattar jag. Det ser väldigt frustrerande ut. Jag håller på att slida armarna om mig. Jag får panik på detta typ. Ska det vara de här typ vinklarna här inne? Ja, men det ser bra ut. Så, jättebra. Alltså, du behöver nog inte ha de här bitarna här. Nej, precis. Jag trodde jag får det här, va? Nej, men jag tar bort dem. Men hur gör man fönster eller man bara just don't place anything there, typ? Alltså, bara gör det ett litet hull där. Kan man inte göra det, vänta? Kan man kan använda de här ju. Men, okej. Okay. Kommer den sticka ut på andra sidan nu? I mean, I guess. Det var fucking olympic. Nej, detta blir inte bra. Hur gör man här då? Är det någon... Där finns ju bitar som du kan sätta där. Det som du satte där inne kan du ju sätta här istället. Ja, där. Där, ja. Det är lux. Jag trodde man hade dem typ för att... Typ, okej, då behöver vi kan inte de här förresten. Vänta lite nu. Nej, de har man inte här. Kolla vad som händer. Oj, det här man sätter. Guys, this is not a house, this is a home. This is not a house, this is now a home. Du kan alltså... Har jag min hammare med mig? Nej, det har jag inte. Kolla in ur fönster. Don't say I don't spoil you guys. Alltså, det är ett jävla hull. Det kan ju regna in här. Ja, jag vet. Jag får nog ändra den. I'm not that satisfied med den, alltså. Tydligen så kan det hända tsunamis och sånt skit också. Så man ska inte typ bygga nära vatten. Ursäkta. Ja, när jag läste en reviewer som liksom sa build my house near shoreline. It got very windy. Tsunami destroyed everything, 10 out of 10. Oh my god, detta huset is pretty cool now. Men det är det, det här fönstret får ju vara så. Men hur gör du då? Måste ju sätta en sån cross thing här uppe också. Ja, på framsidan. Ja. Yeah. Man kan inte öppna dörren medan man har... Ja, det ser väldigt tråkigt ut här, ja. Oh my god, guys. Skorstein, hur gör man det? Chimney. Alltså, vi bara fucking improvisa. Jag har byggt lite hur som. Men sen får man också tänka på det. Det ska inte regna in i heller, för då släcker det liksom... Ja. Oh. Den lilla campfire. Oh. Vi gjorde ett hål mitt i huset, för du kan inte sätta en campfire på wood. Nej.
Så jag gjorde typ, ja, det ser nästan ut som ett Lady of Waiter-hus nästan. Ja, ja, ja. I am now realizing vårt hus är inte ens... grant you comfort and warmth. Ja, jag ser nu. En campfire faktiskt här inne, för du har en rätt nära ändan. Ja, så nu får jag ju så här... Ja, precis. Jag tyckte det stod resting på mig precis. Ja, precis. Yeah, you have a comfy home now. Men kan man inte göra en server för det här? Det här? Alltså, det borde ju gå och... Ja, precis. Då behöver inte jag ha det igång nu, utan man vill ha en dedikerad service så man slipper hålla på med att ha det igång hela tiden på... Så jag vet inte om min server, jag vet inte om den pallar och hostade. Jag vet inte vad det kan kräva. Alltså, nej, eller hur? Ja, i och för sig, men jag hade kunnat ha det dedikerat på... Finns där ju, men är det värt det liksom? Det är ju det jag känner lite ju. Men jag har ju hostat när vi spelar Minecraft och hostade vi det på våra egna datorer, bara jag och Sebbe liksom. Det var inte... Ja, fast Minecraft är väldigt simplistic. Ja. Men det är frågan, vad behöver hosten göra, tror eller det? Behöver den bara rendera lite så är det ju pretty chill kanske. Fast det är mycket physics som händer. Ja, spelar. Precis. Riktigt mycket physics. Men är det client-side eller server-side, tror jag? Är det en bra fråga? Mycket bra fråga, jag vet faktiskt inte. Nej, det är nog server, tror jag. Åh, den är gonna suck. Jag högg ett träd som trillar ner i vattnet och så fick min polare hjälpa mig liksom rulla upp den back to shoreline liksom. Ja. Yeah. Så då måste ju det vara. Ja, det gör det, Jesper. Eftersom vi båda kunde rulla den tillsammans liksom. Ja. Annars hade det blivit desync eller någonting där ju. Ja, precis. Annars hade det ju blivit jävligt konstigt. Okej. Tänker jag. Då är det en stor risk att min server är ganska så här dålig. Alltså det är ingen dyr maskin jag har som server liksom. Men man kan ju alltid testa och se. Ja. Hör du med? Jo, men dedikerade server, Jesper. Det är ju som typ Minecraft till exempel. Serverna, jag tror det är jag som hostar denna så att säga, för jag startade gamet. Ja, lämnar då nu så försvinner jag. Man vill ju köra dedikerad server, oftast körs det bara typ en jävla CMD-ruta som är typ, nu är servern igång så man bara kan joina och lämna och... Så får jag själv också ansluta till den ju, inte bara typ joina... Jag fattar inte varför wood door bara en halv dörr, medan wood gate är en hel dörr. Men... Okej, nu börjar jag förstå hur man bygger husen i alla fall. Men när du gjorde en Minecraft-server, hur gjorde du det då? Jag bara laddade ner deras egna verktyg, liksom så här. Jag står här, jag läser här. The best method to get dedicated server game files is via the dedicated server depot on Steam via Steam CMD. Ja, så det brukar vara ett, du har eventuellt ett program i Steam som heter... Jag ska säga här.